Hej alla fina yogisar! Idag så vill jag bjuda in till lite healing. Att du kommer bli en kanal för ökad healing för de som behöver det runt omkring dig och till dig själv. Vi ska göra en kraftfull healing meditation som heter Siddh Karma Kriya. Och det kommer vara lite visualisering, det kommer vara andning. Och det kommer vara mantran i den här meditationen. Så känn att du sitter bekvämt till rätta, att du sätter dig bekvämt i lätt meditationsställning eller på stolen. Så ska vi lägga höger hand i den vänstra handflatan. Så att fingrarna pekar lite snett framåt. Tummarna lite åt sidorna så att det verkligen är öppet här med tummarna. Och så placerar du händerna ungefär den här höjden i höjd med revbenen längst ner. Här ska vi nu andas in genom näsan. Så håller du andan inne så länge som du kan. Samtidigt som du trycker in naveln. Har du menstruation eller är gravid så hoppar du över det. Du trycker in naveln, håller andan. Tänker mantrat. Har har wahe guru. Och visualiserar samtidigt ett ljus i dina händer, runt dina händer. Och när du behöver andas ut så gör du det genom näsan kraftfullt. Och släpper också naveln där. Och föreställer dig att ljuset bara skingrar sig och sprids åt alla håll och kanter. Och så börjar man om från början, andas in. Håller. Pressar in naveln. Tänker har har wahe guru. Visualisera det här vita ljuset som omsluter dina händer, fingrar. Har har wahe guru. Repeterar det mantrat hela tiden. Tills dess att du behöver andas ut. Och då andas du ut. Släpper naveln. Låter ljuset få sprida sig runt omkring. Och så fortsätter du i din egen takt. Fokus är i tredje ögat.
sista minuten här. Känn ljuset kring händerna. Mantrat som får vibrera mentalt. Har, har, waheguru. Så andas vi in. Håll. En sista gång. Har, har, waheguru. Ljuset kring dina händer. Och andas ut. Kom ner med dina händer på dina knän. Bara sitta där en liten stund och känna efter hur det känns i kroppen. Dina händer, dina handflator. Så känn dina sittben, kontakten neråt. Tyngden neråt. Känn axlarna som slappnar av. Händerna som slappnar av. Och känn luftströmmen som flödar in och ut genom dina näsborrar. Gå tillbaka till dina handflator. Låt dem vara uppåt. Känn känslan i dina handflator. Och andas in. Och andas ut. Och öppna dina vackra ögon om du vill. Eller om du vill stanna kvar i den känslan som är. Så det här är en meditation för ökad healingförmåga. Och just det här med healing med händer och så. Det kan även vara, behöver inte vara handpåläggning, utan kan även vara på distans. Så det här är en jättebra meditation för just det. Den är också bra om du har mycket ilska. Att du behöver bli av med de här känslan som är, handlar just om ilska. Sen kan man ju fundera på vad det beror på också. Men just det här med att få bort ilskan och öka healingförmågan. Då ska du göra den här meditationen. Så testa den och återkom till mig genom att skriva i kommentarerna nedan vad du tyckte om den och hur känslan var efteråt. Så jag önskar dig en fantastiskt fin dag och vi ses snart igen. Ha det gott!